Då var vi tillbaka igen med ett nytt avsnitt här på Car Explorers. Bilen som vi har med oss idag bär på ett väldigt prestigefullt arv, även om kopplingen till tidigare generationer är inte allt för uppenbar. Bilmodellen har producerats sedan 1964 och har ett antal ikoniska årsmodeller i bagaget. Och bilen vi har med oss är inget mindre än en Ford Mustang med tillägget Mach-E som ni kan se här bakom mig. Det är en mellanstor crossover som är helt eldriven och har ett formspråk som aldrig tidigare skådats på en Mustang. Häng med oss på denna provkörning för att se vad vi tycker om Ford Mustang Mach-E. Låt oss i vanlig ordning ta ett snabbt varv runt bilen för att lära känna den lite bättre. Här i fronten så ser vi väldigt tydligt Mustang-loggan här på en igentäppt elbilsgrill. Och det är så att många elbilar idag har en ganska så mjukt utseende. Men Ford har faktiskt lyckats väldigt väl här med att behålla den kaxiga och aggressiva Mustang-looken även här på Mach-E som är då en elbil. Rör vi oss sen vidare här och tittar på bilen från sidan så ser vi väldigt tydligt crossover-konturerna här på bilen. Och tittar vi lite närmare så märker vi att något känns lite annorlunda eller känns som att något saknas. Och mycket riktigt så har bilen inga dörrhandtag. Istället går det att låsa upp bilen på 3 olika sätt. Det första är att man använder helt enkelt att man har nyckeln i fickan och närmar sig också öppnas eller låses bilen upp. Det andra är att man använder sin mobil för att låsa upp bilen. Och sen är det tredje, är nog det mest innovativa. Och det är att man använder en kod här, eller att man trycker in en kod här på B-stolpen för att låsa då upp bilen. Och när man väl har gjort det så kan man öppna bildörren på 2 olika sätt. Antingen med mobilen eller genom att trycka på den här knappen här. Och då öppnas dörren på glänt ungefär 4 cm. Jag kan ta det här handtaget och öppna den helt. Och samma princip används då på bakdörren. Jag kan trycka på knappen, dörren öppnas och då kan jag öppna den helt. Och när vi ändå är här från sidoperspektivet så kan vi notera en ganska så sportig detalj här i all-wheel drive-versionen som vi har med oss idag. Och det är dessa röda bromsok som bilen har som ger verkligen ett väldigt sportigt utseende till bilen. Här bak på bilen är nog kopplingen till Mustang tydligast och den syns genom baklyktorna som har dessa karaktäristiska 3 slots som syns på alla Mustanger. Notera även att här i baken finns det inte heller någon Ford-logga utan det är enbart en Mustang-logga som syns. Och när vi ändå är här bak så kan vi titta lite snabbt på bagageutrymmet. Om jag öppnar det lite snabbt så ser vi att utrymmet är helt klart tillräckligt för en crossover. Det är kanske inte det mest containerformade formatet, men det räcker nog bra för IKEA-utflykten ändå. Låt oss avsluta denna snabba genomgång där vi började, nämligen i fronten. För Mach-E har faktiskt en frunk, om vi tittar här. Den rymmer 80 liter. Och det som är bra med just den här frunken, det är att man kan spola av den väldigt enkelt med vatten. Så är det så att man vill lägga sin nyfångade fisk rakt ner här så går det mycket bra. För när man kommer hem så kan man ta ut fisken, ta en slang och skölja av utrymmet direkt. Mycket bra där av Mach-E och Ford. Då sitter vi här inne i bilen och det första man märker när man går in är denna gigantiska 15,5 tums skärmen. Många elbilar nu för tiden har rätt stora skärmar. Men det som är speciellt här i Mach-E är att man har lagt till ett litet vred längst ner. Dessvärre så är det enbart till att höja och sänka ljudvolymen. Och mer om infotainmentsystemet kommer vi gå in på lite senare i recensionen. Här från förarsätet märker vi att det finns en hel del förvaring i Mach-E. Ja, dels en hel del förvaring här under konsolen.
Vi har plats för 2 mobiltelefoner, varav den vänstra får induktiv laddning. Sedan har vi en hel del förvaring här under armstödet. Och här märker vi också att vi har växelväljaren som är dessvärre något plastig, men det är mest en detaljkommentar. Lyfter vi blicken lite så ser vi dels att vi har en start- och stoppknapp och en liten display här framme. Och här ser vi egentligen det mest basala, det vill säga hastighetsbegränsningar, hur fort vi kör och vår räckvidd. Och precis bredvid så ser vi att det finns en tygpanel, kan man tro till en början. Men det är faktiskt en Bang Olufsen-högtalare som är väl dold i denna tygpanel. Låt oss då slutligen titta på själva infotainmentsystemet. Överlag tycker vi att systemet är både lättnavigerat och intuitivt. Om vi tittar lite mer i detalj på skärmen så ser vi att remsan längst ner är till för allting som är klimatrelaterat. Så vi kan ställa in temperaturen så här väldigt enkelt. Vi kan ställa på rattvärme och fläkthastighet. Remsan här, eller det vill säga själva centern av skärmen, är för alla de olika apparna. Och det finns en hel del olika att välja mellan. Vi kan även koppla upp oss mot Apple CarPlay eller Android Auto om vi nu så skulle vilja det. Men det som är mest intressant för oss, det är de olika körlägena. Om vi går till förarlägena så ser vi att det finns 3 olika inställningar att välja mellan. Det är Active som är standardinställningen, Whisper som egentligen är en lite mjukare inställning som både sänker färgen i interiörbelysningen och gör körningen lite lugnare och mjukare. Och slutligen finns vår favorit, Untamed, som är precis vad den låter som. Den gör körningen lite mer aggressiv, styrningen blir styvare, responsen blir maximal och slutligen blir färgen lite orangeaktig, både i interiört och här på infotainmentsystemet. Då var det dags för kameramannen att ta över och visa hur mycket utrymme har vi i baksätet. Jag har ställt fram stolen som hade passat mig, som är ungefär 1,90 lång. Och nu ska jag hoppa in här bak och visa hur mycket utrymme vi har här för mina knä. Jag tycker det är väldigt mycket utrymme. Det är ungefär 10-15 cm här. Jag har ungefär minst 5 cm här kvar till panoramataket. Vilket är ju väldigt bra för den typen av bil. Vad har Mach-E för räckvidd och prestanda? Beroende på version kan man få allt från 400 till 610 km räckvidd och allt från 269 hästkrafter till 351 hästkrafter. Versionen som vi sitter i är toppversionen med fyrhjulsdrift, 99 kWh batteripaket och 351 hästkrafter. Räckvidden för den här varianten är 540 km och 0-100 görs på 5,1 sekunder. Sett till valmöjligheter har Ford hållit sig till ledordet enkelhet för Mach-E. Det finns 2 olika versioner att välja mellan. En bakhjulsdriven och en fyrhjulsdriven. Till dessa versioner kan man välja 2 olika batteristorlekar. 75 kWh eller 99 kWh. Det finns 2 tillval, vilka är teknikpaketet som bland annat innehåller ett Bang Olufsen ljudsystem och 360 graders kamera, samt ett teknikpaket plus där man får med ett panoramatak. Slutligen finns det 7 olika färger att välja mellan. 6 stycken nyanser mellan vitt och svart och en röd färg. Det är alla val man kan göra och det här ligger i linje med Fords DNA sedan Model T. En bil som man kunde få i vilken färg man ville så länge den var svart. Enkelt, lätt att förstå och egentligen helt rätt. Varför ska man behöva krångla till det? Mustang Mach-E börjar prismässigt på drygt 570 000 kronor och för det får man en bil med bakhjulsdrift, 269 hästkrafter och 440 km räckvidd. Med tanke på vad man får för dessa pengar så är det verkligen ett konkurrenskraftigt alternativ. Toppversionen som vi sitter i landar på drygt 730 000 kronor och då börjar man snudda på konkurrenter som Audi e-tron, Mercedes EQC och Jaguar I-Pace.
Hur är bilen då att köra? Jo, tack vare att vi har dessa 3 körinställningar så kan man verkligen anpassa körningen till det läget man vill. Så vill man ta en lite lugnare cruise så ställer man in Whisper-läget. Vill man köra lite snabbare och sportigare, då ställer man in Untamed. Och bilens karaktäristik ändras verkligen ordentligt mellan dessa 3 körlägen. Det gör det väldigt bekvämt för mig som förare. Det ska ändå sägas att trots att Mach-E är en ganska så tung elbil så känner man verkligen inte av den tunga vikten, vilket är en väldigt bra egenskap. Och körkomforten, den är bra. Kanske inte riktigt i klass med en till exempel Mercedes EQC, men överlag så är den bra. Och detsamma gäller styrningen. Också väldigt bra, skiljer sig lite mellan de olika körlägena, men kanske inte riktigt i samma skärpa som en EQC. Dämpningen, den är lite mer åt det sportiga hållet, snarare än en mjuk premium crossover. I vanlig ordning så går det att ställa in en enpedalkörning och det görs via infotainmentsystemet här. Och just i Mach-E så finns det bara ett läge för enpedalkörning. Det går inte att ställa in någon starkare eller svagare variant. Det finns även en funktion som heter framdrivningsljud. Där för att klicka i den. Och det är Fords sätt att få till ett lite brummande ljud när man trycker på gasen. Ford själva påstår att det här ska vara ett ljud av en V8. Vi skulle kanske mer vilja påstå att det snarare låter som en ganska så svag V6. Men det finns i alla fall ett litet brummande ljud i bakgrunden. Det finns många som har åsikter, både positiva och negativa, om modellnamnet Mustang är rätt för denna bil. Ur ett marknadsföringsperspektiv verkar namnet Mustang ha träffat helt rätt och det har verkligen blivit ett hett diskussionsämne. Ford har lyckats väldigt väl med Mach-E. Grundversionerna är rimligt prissatta, bilarna har bra kraft och konkurrenskraft i räckvidd. Och för den som vill ha ännu mer kraft och prestanda så kommer Ford lansera Mach-E GT senare i år, som kommer då ha 487 hästkrafter och göra 0-100 på 3,7 sekunder. Vi på Car Explorers tror att Mach-E har potentialen att bli ett populärt elbilsvar här i Sverige och en relativt vanlig syn på svenska vägar inom en snar framtid.